Yep. Or them starting. Is this it? Oh, thank you. Let's start the set. Three, two, Lucas one, main. Ja. Har inte sett hans bilder när han jämför sin QP-poäng mot Darkseid? Exakt likadana nu, han har bytt mig. Right. Tryckte vi på den här? Ja, det gjorde vi. Du är duktig. Kan du inte bara typ dra fram den så här? Jo, det går med. Ja. Okej. Okay. Men vi vill bara få fram för den här. Att du kommer på den. Nice. Alright. Ja. Yeah. Länge sedan jag droppat Samus. Nej, alltså inte egentligen. Det har varit en lång pandemi. Mm. Månader känns som dagar. Ja. Det kan vara. Men innan pandemin så hade han redan plockat upp Wolf. Och det har han spelat en del. Och Lucas har han väl alltid tyckt om sen Brawl. Brawl typ. Ja. Vart en secondary som Brawl. Men du, denna är författare för den här matchen. Vad har du sagt? Jag tror att Wolf hade nog förstört. Ja. Han förlorade sin laser. Men det är inte det liksom. Ja. Vilket fire borde aldrig funka. Ja. Men det är lätt att two-frame av hans recovery. Om inte han får tether då. Men på bra nivå så hade det liksom praktiken och då hade det sett ut typ. Men Lucas ska göra jävligt mycket typ random shit. Och Wolf inte är närmast. Jag tycker Wolfs recovery kanske är linjär nog. Fast det här att... Det var inte meningen. Det är chill. Han hade dött snart ändå liksom. Ja. Känns det som i alla fall. Lucas är väldigt bra på att gympa då. Jag gissar att Wolf är en av de karaktärerna. Ja, såklart. Allt Lucas behöver göra är typ gå ner och... Jag tänker omedelbart på Lucas. Han är så mycket mer annat. Ja. Uppe är typ alltid jättebra. Du skickar ut dem. Yeah. Frågan är Wolf ska spela i den här matchen. Bara... Det känns så basic. Typ. Jag tror Wolf... Wolfs attacker... Slår... nästan allting. Eller? Är det Lucas Nair som näst själv som bara slår allt? Nej, den är jättelite range. Det är liksom... Den är mer trade än liksom... Jag tror Wolf har starkare burst options också. Vi såg den av smärten. Väldigt snabbt kill. Det gör det nog svårt för Lucas att hålla på med Nair och grejer. Men båda känner. Passar vad de rör ganska bra. Rian är jävligt patient när det kommer till att hoppa runt. Det är otroligt patient. Det är skillnad från Klump. Alltså han kan vara patient när han bara vill. Vet vad han gjorde typ. Klump har typ investerat sina skrivbord till något helt annat. Ja, det är kul. Kommer han tillbaka? Ja, okay. Jag är ju alltid så rädd på denna banan. Den var bra. Jag får han down first. Ja, det var det jag misstänkte. Mm. Den uppe är rätt sakta jämfört med Ness. Den är sjuk alltså. Man kan uframa den ganska intressant. Och sen typ när man failar så är det inte en stor grej egentligen. Man bara typ handlar på banan så kan man täcka. Jag har fortfarande ganska mycket kontroll. Problemet är att den är jävligt mycket bättre när man kommer från andra håll. Och det är vanliga liksom under banan. Riktigt lätt. Hur menar du? Det känns som det i alla fall. Typ på banan så hade jag sagt att den är mycket mer typ destruktiv än Nessus liksom. Om man typ, du vet när man står på banan så tar de fram det. Ja. Gör sådär, helt plötsligt kommer du på det och faktiskt spränger bort det liksom. Yeah. Men det
Ja, det är sant. Alltså uppe i allmänhet liksom, den skickar ju bort och den försvinner inte när man blir träffad. Det står 1-0 till Så ja. Det är bra att du kommer med oss. Mm. Om vi inte vågar annars. Farrikan. Till Prodigy. Go! Vad är du hemma? Kom hit. Vad kan vi se? Kommer det inte vara första gången? Han kommer om 2 timmar säkert. Han bor väl halv timma bort. Han bor en timma bort också. Var är det? Jag gör det. Du kör inte. Alltså, är du rätt? Mm. Kan jag köra ganska långt? Det är nice. Det gillar vi. Nästa gång vi åker hit en tuffa. Då får vi turas om. Mm. Bara de följde. Oj! Det lär du. Han följde jättesnyggt den här backen. Mm. Det vill jag inte lita. Jävligt dumt. Tänker du lira? Ja. Ja, han blir träffad. Han bara står där, fucking fair, och han bara står där. Jag vet inte om han har... Han försöker backera och grejer, men han har ett så mycket svar mot Wolves approaches, tycker jag. Ja. Det är ganska typ jämförbart med typ Wolves... Så är det inte sagt. Om det är med... Alltså var väldigt kreativ och smart med Grand Edition. Det är ju det, ja. Mixar upp sin recovery väldigt mycket med Universes. Men normal get up, dör på det. Det är nog det jobbigaste med Wolf, tycker jag. Jag kan inte göra någon del. Jag gör det ändå. Han försökte igen och fick den. Han ligger rätt stopp under. Missar jag ju. Jump är som en homing, så går alltid fram. Verkar vinna på det, så. Man inte fick kolla dit på det. Skit, om man fortsätter göra det. Blasen. Vad fan är det? Jag vet inte. Kommer han undan? Mm. Oh, wow! Det var jättesmart av honom att inte airdodja. Han visste att den skulle missa. You're good, but I'm better. Kräfter. Du får se hela bra drift också. Det här är Lucas. Ja. Extra lektion, men... Ja. Eller jag vet inte fan. Kom inte ihåg nu när jag tänker. Han är snabb. Ja, ja. Ja, det blir ditten nu. Lyckas kanske kännas lite för svår där. Det känns så obekvämt att köra ditten. Ja, jag får jävla laga det här. Jag satt av och köpt mycket ditten. Ja, jo. Där. Inte mycket mer än typ för de där wheel-gilla gamla stupar. Båda jävligt bra på att spela Wolves. Gör en Star Wars. Star Wars? Ja, vad är det? Som en jävla Jedi. Ah, okej. Gör en Star Wars. Okej. Åh, frullen är så lång. Han dör inte. Kan man ens covera båda optioner? Eller båda normal take or back med bakgrunden? Eller vissa karaktärer går ju. Ja, ja. Det var okej, det är bra att veta.
Skulle inte fighter vara här idag? Ja, det var en vanlig skit. Han var en sån. Oj, oj, oj! Tack för grön avan, så kan det jag komma. Jaha, var det det? Yeah. Det här ser ganska illa ut. Kuppa skit. Han har varit off stage på ett tag. Där kommer Lians patience i den här. Lian måste vara riktig fucking patient. Plums styrka tycker jag också är liksom att kunna komma in hur som helst och fortfarande då. Ja. Jag vet inte, det är svårt. Han baitar mycket med double jumps och grejer också. Åh nej. Åh, oh, nu finns en chans alltså. Det var ju jättesnyggt. Han suger en för sig. Är det det? Det är lite en liten player loop, men... Jag tror inte att vi har kört en del. Kommer den mötas då? Om han vinner här, ja. Om han vinner, så är det fortfarande en chans. Det börjar se väldigt jämnt ut. Du faktiskt hoppade tillbaka. Hela defensiv. Wow! Han spacear precis runt upsmashen och träffar fötterna när de var uppe. Han tog tillbaka. Han låg under två stocks. Det var exakt det jag ville se. Typ Leon bara wisear upp för gamet. Han bara okej, nu är det dags. Han tog första stocket. Sen fick han en shine eller flash wolf spike typ eller något. Offstage. Sidevets nu, hur mycket jag lägger ner alltså. Är det nästan två? Ja. Fråga chatten nu liksom. Hur mycket sidevets, hur mycket lägger ner. Mycket bana blev det. Första kom. Vi slösar några stopps också när man ska göra vad du tar. Varenda stopp från stundbyten efter. Läser stopp-dodgen. Baita med double jump och landar på honom. Så. Kommer han tillbaka nu? Ja, han släppte till. Väntade på sidekick. Men vilken kill. Wow. Det är som god. Nu kommer Lian. Nu kommer Lian som ett tåg. Nu kommer han. Tror inte plump minnar och gör dansen och släpper blottan. Nu har han punish för det. 7%. Men han kom tillbaka. Jag måste köpa. Jag måste dia att uppåt där eller något. Ja. Oh, ja, det gick det. Ta panser. Bam. Ja, ah, det var risky. Han hade dött där på 30. Åh, oh, det gör han. Nej, han har inte kvar. Åh, nej. Vad är det för fel? Dumpe är så sjukt bra. Vad är det för fel? Första tanken får vara av när... Oj, oj, oj! Ja, vad ruskigt. Han kommer... Nej, han kommer inte alls tillbaka. Nej. Alltså, så där sent är det bara dansigt att bli den. Vad kan Lian göra nu? Det tror jag också. Det tror jag gör. Ja... Väldigt. Han kan sina kombos Lian också. Måste vara försiktig.
nej, det var inte bra. Okej, vem vann pengar då? Jag såg man säga 3-1 för blod.